Farbro Melker. Aha, nu kommer det. Varför badar du alltid med kläderna på, Farbro Melker? Nödvändiga. För att du ska få ha lite roligt också, ja. Lilla Tjorven. Där kommer det. Så, wow. Oh! Torsten Liljekrona faller verkligen snyggt. Men det där gjorde ni med er egen båt så småningom på riktigt. Jo, men det ska vi inte gå in på här. Det är en senare version. Kan man säga att regissören han blev lite Farbro Melker ibland. Det är en senare version, absolut. Mm. Malin. Där är vi Malin, ja. Louise Edling. Fotografen Kalle Bergholm. Och båtsman. Jag har klappat båtsman. Ja. Det är faktiskt en av de viktigaste sakerna i mitt liv. Det där huset bodde vi ett tag. Eller Leif bodde där, det är så inspelning. Ja, det var sånt som de kom ut med Astrid Lindgrens båt faktiskt. En just natt det. Och sen vaknade jag på Saltkråkan och båtsman skällde. Titta här skriver han nu med sin pekfingervals. Kolla. Och lite hår har han kvar också. Alltså han blev ju rätt tidigt. Flint, Olle Hellbom är det som sitter, regissören Olle Hellbom som sitter där med glasögonen och tittar jag. Exakt, Leif var ju regiassistent men han tog mest hand om barnen sa han och sen så gjorde han också en liten tidning för filmteamet där ute. Här har vi ju hela teamet. Är det Sten Norlén? Det är Sten Norlén, ljudtekniker. Där tyckte jag såg Eddie Axberg också. Där var Kalle Bergholm just. Ja. Torsten Liljekrona. Där är Eddie som röker. Eddie Axberg, ser du mer nybyggarna, utvandrarna och allting. Just det. Men det här var ju tidigare. Föga visste vi då vad som skulle bli. Ser nästan ut som Converse-skor där. Pelle slåss. Förlorar. Mot inte Teddy och Freddy. Vad heter killarna då? Kommer inte ihåg. Här får Pelle sin valp. Heter den Jocke? Men sen är det ju illa därför att räven har rivit fåren men de tror att det är båtsmans fel. Men nu går även händelserna i förväg. Ja. Här kommer Malin springa. Åh, oh, fantastiskt. Där är räven. Och det, alltså de, här, de tog in djur från någon som hade, vad hette han? Wiklund hette han. Johan Wiklund, nej? Nej, Wiklund. Var någonstans uppe i Gävleträffen. Det var räven och det var en korp och det var en säl, men det var inte båtsman. Men det var igelkottar också. Igelkottar. Mm. Och de tog vi ju hem till Fastnäs som vi, där vi hyrde på somrarna och försökte plantera in igelkottarna. För det fanns orm där och då ville vi gärna ha igelkottar. Men de planterades ut under farstukvisten och sen en natt stannade de och sen var de borta. Nu ligger båtsman riset till här. Bengt Eklund, skådespelaren och mannen i den blå jackan, det är Olle Nordeberg som artfilmschef. Artfilmschef, ägare. Mm. Och den där behöver inte, han behöver inte presentera. Nej. Den där. Det vet vi. 90 kilo väglande sa de i alla fall. Han skällde mycket imponerande, det kommer jag ihåg. Jag var lite rädd, men jag fick klapp på honom. Så här blev Saltkråkan till alltså. Artfilms symbol är på kameran där, ser ni den? Mm. Regnbågen. Och Olle Hellbom sitter bakom kameran. Är det Kalle Bergholm? Det är Kalle Bergholm. Mm. Han var avfoto alltså. Hellbom är regitagen. Det ser ganska idylliskt ut. Ja. Och där kommer och där är Tjorven i idyllen. Och Stina. Med bra gluggar. Är det Västerman eller Österman eller Söderman? Vem är gubben där bakom? Västerman, ja. Söderman. Söderman.